Hej, jag heter Fatmir Soyemeti och idag ska ni få vara med mig på gymmet där jag ska visa hur man kan träna som blind. En man med träningskläder står i en idrottshall med gymutrustning i bakgrunden. I sin ena hand har han en vit käpp. På gymmet så är det den här, alltså vita käppen som jag håller upp nu, som är mitt förflyttningshjälpmedel. En sån här bänkpressställning rekommenderar jag att man kör om man ska köra bänkpress. Så använd en riktig sån här ställning som har väldigt mycket, vad ska man säga, skyddsbarriärer, skyddsgrejer. Här är en skyddsgrej som är till för att man inte ska få stången rakt på bröstet eller på sig. Den tar emot stången innan den går tillräckligt långt ner. Se till att du har en ställning som är tillräckligt högt upp så att du inte riskerar att skivstången, att du kommer över den och missar den, i och med att om man inte ser och ligger på bänken så ser du inte ställningen heller var den är. Utan du får gå på känsla och då gäller det att ha den så att den är tillräckligt högt upp. Så att man inte riskerar att missa den. Jag ska visa vad jag menar. Och när man ligger på bänken, då vill man ju ligga här. Med ungefär näsan rakt under skivstången. Det här är en olympisk stång, en 20 kilo stång, så den är lite bredare. Då är den räfflad mitt på och sen är den slät en bit ut och sen börjar den bli räfflad igen. Och sen är det som en liten ring längre ut här ute. Ganska långt ut, alltså betydligt bredare än axelbrett, så är det en ring som är slät också. Och där brukar jag ha mina ringfingrar, för då kommer jag ganska brett ut. Lyfter stången rakt upp. Dra ner den mot bröstet. Trycka upp. Och det är här jag menar när man ställer tillbaka stången. Hade den här ställningen varit för långt ner, då hade jag riskerat att få stången bakom mig. Och då skulle det lätt kunna ske en olycka. Men här kan jag bara köra den bakåt och då tar den emot. Och sen bara släppa ner den. Här är ju säkerhetsgrej. Att om jag kommer för långt ner, nu har jag gått ner med stången mot bröstet, då tar den emot där. Och jag riskerar inte att ligga här och inte få luft. Så det här är skitbra säkerhetsgrej, att man har två räcken som tar emot på sidorna. Så att bänkpress är ju väldigt bra, men på de allra flesta gym finns en sån här riktig bänkpressställning. Och så försök att undvika dem som man bygger ihop själv, liksom med att lägga ihop knäböjställning och ta dit en bänk som lätt kan flytta på sig och sådär. Använd en riktig bänkpressställning för då finns alla de här säkerhetsgrejerna, vilket är väldigt bra. Hela den här spacen nu kring ställningen är ju din space. Och det är också gymvett och etikett, liksom att ingen kommer komma här och störa dig. En annan sak jag tänkte prata om vad gäller bänkpressen här. När jag körde knäböj så hade jag lås. Grejerna jag satte på längst ut på skivstången för att hålla skivorna på plats. När jag kör bänkpress då vill jag inte ha lås alls. För skulle det hända någonting som gör att jag inte kan få upp stången igen, då bara lutar den lite åt sidan så kommer vikterna att ramla ut och så andra sidan. Och då är man fri igen. Så därför vill jag inte ha lås när jag kör bänkpress.